Viva hate. Ja, viva hate. Mm. Har aldrig hört talas om. Ja, vi har bott i London i ett halvår. Mm. Vi var ju nära på att skriva kontrakt med Rough Trade då, va? Ja, det var skitkul att vara på samma bolag som Smiths. Men vi kände inte riktigt att de ville satsa på oss. Så vi snackade med Brennan Reed istället. Brennan Reed. Jesus and the Mary Chain. Exakt. Ja. Du, vad fan, spela tillbaka gitarren när du har fått av Ulf Lundell. Känner du Uffe? Ja, det gör. Ja, men du, kan du hälsa honom att jag älskar den vassa äggen? Det kan jag göra om du ställer ner gitarren. Okej, okay, press. Kolla, Bon Scott. Nej, vad fan, häng tillbaka den där. Lugna ner den nu. Ja, vad sa de om Brennan Reed? Nej, men vi träffade dem i en fest i en squat i, vad var det? King's Cross. Spela en utav våra låtar för dem. Erection for a fool is cruel. Ja, vilka jävla kväll alltså. Fy fan, du skulle varit där alltså. De var så jävla impade så låt oss vara förband på Marquee. Vadå, så ni var förband till Jesus and the Mary Chain på Marquee? Ja, yeah, det var där vi träffade honom. Bernie Rhodes. Legenden. The man. The Clash manager, du vet. Ja, jag vet. Och vet du vad? Han signade oss direkt. To my friend Anders Hansson. Bruce Springsteen. Va? Nej. Nej, du skrivit själv. Det är inte Bruce hans stil. Det där är Bruce hans stil. Ja. Så ni menar alltså att Bernie Rhodes skulle vara er manager? Ja, men det är det vi säger. Alltså han kommer på fredag så då kan du snacka med en själv. Du gör ju som du vill. Men du begår tjänstefel om du inte kommer. Jag har nog fan den dummaste historien jag har hört i hela mitt liv. Anders Hansson, ditt namn står på svarta listan.